Hej, det var länge sedan. Den här kanalen är död, jag vet. Förlåt att jag ens laddar upp en video här. Jag känner mig äcklig som gör det, men det är ändå min kanal på sätt och vis. Och jag ursäktar såklart för clickbait-rubriken, men... This is what YouTube has become. Jag ville bara säga det att jag vet att många av er tror att jag är död eller har slutat med YouTube för att den här kanalen lades ner. Så jag tänkte förklara vad som egentligen hände. Året jag gjorde Saturday Vlog, alltså 2012, gick jag med i ett partnernätverk med den här kanalen som heter Fullscreen. Ett partnernätverk är alltså exakt det som Splay är. Och sen ett halvår efter att jag hade gått med i Fullscreen så startade Splay. Och jag blev tillfrågad att gå med direkt från starten. Men jag hade fortfarande 1,5 år kvar på mitt kontrakt. Och man kan inte bara bryta kontraktet och gå med i ett annat nätverk. Så exakt 1 år efter jag hade signat med Fullscreen på den här kanalen. Så startade jag en ny kanal så att jag kunde gå med i Splay med den kanalen. För det var enda lösningen för mig att gå med i Splay just då. Jag hade kunnat vänta ytterligare 1 år. Men jag ville gå med... nu liksom. Så då startade jag kanalen Philip Winter Yo, som jag fortfarande är aktiv på idag. Ända sedan nu i somras har jag lagt upp minst en video i veckan. Och det, jag fattar inte hur jag klarat det, men det har jag. Och tidigare än det så kom det lite videor lite då och då, såklart. Men när jag hade startat den här nya kanalen och gått med i Splay med den, då använde jag liksom båda de här kanalerna. Den här kanalen, Philip Winter TV, den blev lite mer som en andra kanal där jag bara la upp när jag gick runt och vloggade typ. Och sen till slut så gjorde jag den inaktiv för att jag tänkte att jag har haft så många olika kanaler så att alla har blivit så förvirrade. Så jag gjorde den här kanalen inaktiv så att jag bara skulle fokusera på mitt innehåll på den där nya kanalen då. Som inte är så ny längre, den blir 4 år i år. Så det är egentligen så det ligger till. Jag slutade aldrig, jag bara hoppade över till en annan kanal liksom. På grund av anledningarna som jag nämnde. Och det här är egentligen ett skamlöst sätt att försöka få er att se att jag... Mannen, jag dog aldrig. I alla fall varenda vecka så är det någon som skriver till mig: oh my god, jag tittade på din YouTube-kanal när jag var liten. Varför slutade du? Fuck off, jag slutade inte. Så det här är väl ett sätt att försöka ragga tillbaka er, titta på mitt content, samt att försöka få bort såna där jobbiga frågor. Ni behöver absolut inte gå till den kanalen. Den finns länkad här längst upp i beskrivningen. Kommer säkert komma någonting här på skärmen snart också. Men jag hade blivit glad. Det finns massa roliga grejer där, tycker jag. Jag skulle vilja kalla kanalen en humorkanal på sätt och vis. Jag menar, jag försöker göra lite olika typer av material med humoristiska inslag liksom. Det blir mycket i vloggformat så här, som man skulle kunna kalla mig en vloggare också. I don't care, call me what you want. Jag är någon sorts låtsashumorist här på YouTube i alla fall. Jag tror att det är roligt, men innan vi slutar så kommer jag visa lite klipp från den kanalen, vad jag gjort senaste året på den kanalen. Men innan dess så vill jag fråga er, om det ens är någon som kommer se det här: vad ska jag göra med den här kanalen? Den har 17 000 prenumeranter, tror jag. Och den står bara och är inaktiv, samlar damm. Det känns fel på något vis. Det jag helst av allt skulle vilja göra är att mergea de där två kanalerna tillsammans till en. Men det går inte. Så vad ska jag göra med den här kanalen? Ska jag göra något helt annat här? Jag har ingen aning, jag kan inte komma på någonting som jag känner att det här skulle jag kunna göra på Philip Winter TV. Har ni några förslag? Eller så låter jag den bara ligga och samla damm, helt enkelt, jag vet inte. Här kommer i alla fall lite ihopklipp från vad jag gjort senaste året på min aktiva kanal då. Hoppas vi ses där sen. Hej då! Vad har hänt med vårat YouTube? Nu är det dags för party. Vad är det bästa sättet att tillaga barn på med en liten gnutta oregano? Kondomer. Viktigt om man inte vill dö i AIDS eller få barn. Ugh. Kondomer kan ni skaffa här. Det är min sponsor för den här videon. Och om det inte var någon där så är ingen väl att sponsra mig. Fuck you! Vad skulle du göra om du blev vald till USAs president? Grab him by the pussy. Jag har aldrig åkt bil förut. Så här gör man det. Min kropp kommer att bli ett palats. Kommer ej längre vara tjock. Det är sjukt. Jag har gått ut ur mitt rum. Om Ben Mitkus var tomten, vad skulle hända då? Han skulle stjäla allas julklappar, obviously. Vi kommer dö. Men det har vi redan gjort inombords, så det är lugnt. I somras startade jag en kanal där jag var anonym. Men allt förändrades när Emma och Konrad gick till anfall. Endast Spotlight Central, mästaren av att stjäla saker från Flax, kunde stoppa dem. Men när jag behövde honom som mest, försvann han. Hej och välkomna till en ny ASMR-video. Idag så ska jag äta biltema-korv. Thank you.
Hur firar du jul? Ni vet hur det blir. Man äter lite gröt, utbyter några paket, dödar en snubbe. My asshole! Jag har ett eget korpsdom i södra London. Vill du ha en omgång? Se till på en gång. Nej, för fan, vill du ha allting på? You know, I don't need a fucking shirt for this. Fuck, host, fuck, host. Vad gör man för att slippa småbarn? Döda dem. Hej, min framtida fru. Jag är en fiskeintresserad man på 37 år här, som gillar mysiga strandpromenader och jogging i skog. Hur gammal är du i onsdags klockan 57? Nästa. Vilken är din favoritfärg i alfabetet på en skala från 1 av 22? Okej, kul. Hur många potatisar har du i håret om timmen? Nej, jag orkar inte. Era jävla svin. Jag är 16 år och vet ni vad jag får? En jävla massa fitta. Om ett år så är jag bortglömd. Då är det då mobbarnas fel att jag ej kan få sömn. Vad ska man göra med sin tjej på Alla hjärtans dag? Tumpa henne. Nästa video är lite mer kärleksfull. Videon är uppladdad av användaren Flax och i den berättar han att Lin Snålborg och Ben Cactus har legat med varandra. Alltså, inte okej någonstans. Om ni lämnar en like på den här videon så kommer jag ligga med Lin Alborg på en date. Själv väntar jag tills efter jag gift mig. Vad är det sjunaste med att knulla? När det kommer sperm. Varför är barn så jävla dumma? Gav föräldrarna inte då om nog med stryk, med stryk, med stryk. Jag försökte att känna empati. För när jag var yngre var även jag dum, dum, dum. Det är sant. Men sen förstod jag